What is up, mate? Welcome to the Frostblock 7 channel. Here you can watch a lot of awesome videos, and my mission is to make entertainment for you both in English and in Swedish. Watch Minecraft Friday every Friday for Swedish entertainment, and watch loads of gaming videos and other videos all in awesome English. Enjoy the video, mate. Ja, tjena tjena kompis och välkommen tillbaka till mera Minecraft-fredag. Vi är i det numera befolkade Hampestad. Jag tänkte berätta om lite ändringar som vi har gjort till den här serien. Det här kan kanske liknas med fusk, men det fyller ett syfte. Det är så att jag vill inte gå ner och mina någon mer nu, för att jag är helt enkelt för rädd för det, och det är helt enkelt för segt att titta på mining. Senast gången jag minade så gjorde jag en jävla timelapse, så det känns lite onödigt att kolla i volymen här också. Jag vill inte ens sänka till 20% ifall att. Så gör vi. Men jag tänkte det att kol kan man ju bara egentligen laga mat med, smälta sand och göra facklor. Så det är bara att ta alltså. Kol tycker jag det kan jag ta. Iron är ju lite fusk om jag har hur mycket som helst utav. Så att jag tror att det är lagom att spåna 4 stycken iron bitar per inspelning. Jag vet inte om det blir för mycket, men vi får se helt enkelt. Jag vill inte att det bara ska bli massa iron-grejer överallt. Guld ser jag, har jag också en obegränsad supply på, men jag tänker inte bara bygga ett guldhus eller något sånt där fusk. Utan guld vill man ju inte heller bygga någon utrustning utav, eller några vapen eller några verktyg. För att guld är helt enkelt värdelöst som byggmaterial, om man ska säga. Så det känner jag inte så nödvändigt. Däremot kan man ju använda till att göra guldräls och sånt, och redstone är lika bra att ta. Diamant kommer inte på tal, för att det är för fuskigt att bara spåna oss diamant. Men jag kan ta och loota det här kolet under tiden. Och mina ironbitar som jag har tagit. Och jag behöver dem till någonting för tillfället. Jag behöver göra en yxa i alla fall. Det ser jag. Absolut. Och nu har jag fixat difficulten igen också. Så att hungern hoppat igång. Och villagerna bor ju för det mesta i mitt hus alltså. De hänger ju här. Jag vill att de ska sprida ut sig igen. Jag såg dem för att gå in till museet, men det var ju ett tag sedan. Då ska vi se här. Vi behöver totally crafta. Vi behöver totally lassa av en massa grejer här. Jädra mycket skit vi har. Knappar. Herregud, hade vi så många knappar i inventariet? Okej. Sand. Som vi ska smälta. Här kan det komma till pass med lite kol, tror jag. Hur kan jag bara ta bort sådär? Får inte ha så mycket. Och här kan jag sätta in lite kol och lite mer sand. Göra glas, känner jag. Och vi har ju 2 stycken ugnar till, men det känns inte så nödvändigt att starta dem också faktiskt. Vi behöver lassa ur mer grejer, så vi har ju vår källare här som dubblar som lager. Sand. Sten. Rått kött. Röd sten. Lapis lazuli. Frön. Svärdet kan vi behålla. Hink behöver inte ha. Sådär, nu det känns bra det där. Raken kanske inte buddar på oss. Men om inte jag missminner mig, så behöver vi ha glas till att glasa igen påstigningen där borta till stationen. Nu har inte det blivit klart så mycket glas här egentligen. Får nog ta och sätta igång de andra ugnarna också. Det ligger 24 sandbitar där tydligen. Ja. Så vi gör så. Så tills vi får ett gäng glasbitar. Under tiden så skulle vi kunna bygga ett nytt hus. Påbörja ett bygget av ett nytt hus till villagers. Och jag hade tänkt spåna 5 stycken till villagers idag, som du ser att jag har de här äggen. Tänkte spåna dem på lite andra ställen, så att de kanske tar något annat som hus för tillfället. Jag vet inte hur mycket de kommer gå runt och så, men här har ni ett hus. Tjonk. Där kan ni bo. Ni får göra som ni vill, ni får springa runt precis vad ni vill. Sprang ut lite på gården. Vi kan dra till tornet här också och spåna ett par. Tjonk. Och se om de traskar in där eller inte. Och sen så kan vi dra till vinterstugan. Skulle de kunna bo vid. Springer lite snabbt här. Boing.
Det är tidig morgon, passar utmärkt för inspelning. Det är också påsklov just nu när jag spelar in det här, vilket är skönt som bövlar. Men när det här kommer upp, då har det väl gått 2 eller 3 veckor sedan påsklovet faktiskt började. Kolla, de traskade in. Haha, jättebra. Då hade jag tänkt mig att vi skulle bygga ett nytt hus, för att det kommer förstås gå ett hus till villagers i den här stan. Och då måste vi fundera ut en lämplig plats för att bygga huset på. För att den här staden blir bara större och större. Och vart ska den växa ut någonstans egentligen? Ska vi ha ett hus här nere kanske? Här typ. Nere vid ängen. Det skulle kunna stå något hus här tycker jag. Var det något så dumt? En annan grej som jag ska göra, jag ska lägga stigen, men det kommer bli en timelapse kan jag säga. Så här, vi ska kunna bygga, jag har en liten plan om ett nytt torn i och för sig, ett panoramatorn med liksom runt där uppe. De skulle kunna stå här nere vid skogen. Vilket jag tror vore rätt coolt. Så då, jag tror inte det här kommer bli fruktansvärt svårt att bygga precis, jag tror att det kommer gå rätt lätt. Vi gör typ så. Så och så. Jag ser att det blir ganska smal ingång här. Så och så. Sen är det bara att bygga uppåt på höjden här. Jag vet inte om det här blir lite väl smal ingång kanske. Det är mycket möjligt, men det går inte åt så mycket trä att göra så här hur som helst. Jag ska krafta den här Ionix så den kommer gå åt, tror jag. Men vi tjonkar på med lite trä här. Dock får jag inte plats med facklor så bra på det här stället, så det är sant. Så jag röjer bort det här igen och vidgar stället. Så att de är mer. Så de craftar mat i närheten av just den här platsen. Vi kan ta och crafta en craft och mat. Det behövs lite överallt så. Då gör vi på det gamla heliga sättet och gör en riktig. För att göra craft mat ligger den där borta. Men jag kan tänka att vi kunde sätta den här också. Why not? Vi kan faktiskt gräva ner den i marken. Där har vi en craftingruta. Pinnar, så. Förresten, jag ska prova en grej. Hålla in. Funkar det? Ja, det gör det. Jag visste inte det förut. Går du att hålla in plocka upp också eller? Nej, gör det inte. Så. Fan vad coolt. Så tar vi fram en järnyxa. Fan! Nej! Vad fan gjorde jag sådär för? Helvete! Och inte ändå sten på mig heller, vad är för skit? Jag måste gå och hämta sten. Jag råkar krafta en jävla hack ut av det. Jag får inte mina så mycket nu. Det är det jag sagt jag ska sluta med. Så du kan göra en jävla, recepten är för lika alltså. Hej, skjuts att ni håller upp dörren åt mig. Jag satt och när ville känna på mute by the way. Att de kan låta ganska mycket annars. Ingen sten där heller. Får kila ner här. Yxor kan ju vara key att ha, tycker man. Faktiskt. Har de mat på oss då? Mat har vi säkert här inne. God damn it, jag hittar ingenting idag. Vi har fan inte mat inne heller, vi har bara massa rått stuff. Känns som att vi inte kommer så långt just nu. Det går rätt trögt. Tjonk tjonk. Tjonk tjonk tjonk. Tjonk tjonk tjonk. Och tjonk tjonk. Där var vi, två sin yxa. Vi behöver förstås äta också. Innan hungern tar över. Men vi har fan ingenting till. Jo, det hade vi massor till lagat hade vi. Låg inte märke till det först. Och vi käkar i oss där. Smask smask. Nu drar vi tillbaka till byggplatsen här. Och det ska som sagt bli ett torn igen. Ett nytt torn. Som ska stå här borta. I think om det inte ska stå lite närmare. Men vi skiter i den nu och bara röjer upp här. Och så vidgar vi ingångsplatsen här. Lite grann. Så typ. Och så typ. Då finns det mitten här i alla fall. Du så och så. Så. Och så. Och så. Typ någonting sånt tycker jag kan vara bra. Faktiskt. Nu är det någonting som glitchar här tycker jag. Men se, jag har till det där.
Det där har jag inte för. Oh, plocka upp det. Rätt som det. Lite löv här. För som helst, det här projektet kommer gå åt en jävla massa trä nu när det här tornet plötsligt blir brett. Men inte, i alla fall inte lika brett som det första tornet vi byggde som var crazy brett. Eller crazy brett, men det gick åt en galen mängd trä till det. Nu har vi ganska mycket att stå precis i träfarmen här i alla fall, så inte helt dumt. Först var tanken att jag skulle bygga ett villagehus, men jag tänkte att det kunde vara coolt med ett litet panoramatorn. Jag hade tänkt att det skulle vara runt högst upp. Jag vet inte om jag är så bra på att bygga runt i Minecraft. Allting är ju liksom fyrkanter, man får tänka lite grann om man vill göra någonting som är perfekt symmetriskt runt. Men jag antar att villagers kan bo här inne också. Kan göra något rum här inne också, det kan dubbla som ett hus. Och inte helt dumt. Jag har kommit upp en bit här. Vi har ganska så mycket trä kvar faktiskt. Inte som att det kommer ta slut på ett tag. Det är slut om 3 minuter. Då är det slut. Vi får se. Ja du. Då ska vi se här. Jag tror att det var en bra idé att faktiskt öka längden på Minecraft-avsnitten till 30 minuter istället för 10 eller 15 minuter. För man får ju så mycket mer gjort faktiskt. När staden växer lite fortare, blir lite mer underhållning varje fredag. Jag har varit på en massa filmer nyligen som jag har gjort. Jag gör ju filmer precis hela tiden, men jag har gjort en DDR-film där jag spelar låten Max 300. Eller Max 300, som ska se om man är hipp. Den låten är brutalt så. Vad fan hände där? Fan hände där? Jag måste... Fuck. Klantade upp det. Jävla grottljud alltså. Håll dig undan en grottjävel. Jag blir rädd när jag inte är i grottan. Alltså, vi kan ta lite dirt och lappa igen just här. Jag tyckte inte jag tryckte på någon knapp, men jag gick tydligen ut till stupet. Det är som i Guild Wars 2 när man börjar traska bland annat sidan utan att man trycker in någonting egentligen. Jag sitter så här, lite snyggare. Så, hoppas att det växer upp gräs där också. Så kanske. Gör lite runt här med. Så, ser det bra ut. Sen kommer gräset förstås växa fram här. Nu kan vi hugga ur här. Och börja sätta ut stegen. Stegen kommer förstås också ta upp en massa trä, det är ju så. Stegen är inte gratis precis. There we go. Jag har sett på en Minecraft Let's Play nyligen också med en kille som är lika rädd som jag när han är ner och minar. Det är bara det att jag har ju slutat nu. Jag har bestämt mig för. Jag har ju dels inte kört med fiender på ett väldigt lång tid för att de stör någonsin något helsike när man ska bygga och roligt. Och jag tål inte klaustrofobin där nere och jag tål inte liksom, det är psykologiskt skräck. Jag är liksom rädd även fast inte är fiender där psykologiskt. Så det, man liksom tänker att det kan dyka upp någonting utan någon anledning. Det är ändå inte gör det, men hur som helst, den killen, alltså det är ju underhållande att se på när han blir rädd och så, det är det ju. Men det är inte kul för honom för när han blir skraj för fienderna. Alltså, det är tydligen, och Karl har spått en fucking bläckfisk i den där lilla pölen. Häftigt. En del som tror att om man röjer upp alla djur som är i närheten, då är de borta för alltid och spånar inte igen där. Det funkar inte så, har jag för mig i alla fall. Jag tror att det är inte så att det är liksom en osynlig animal spawner, en area där det kan spåna djur. Om det liksom finns kor i ett område, då kommer det alltid finnas kor där, för det kommer spåna nya när du röjer upp dem efter ett tag. Så alltså, de tar ju aldrig slut. Och det har jag märkt av, för att jag har ju dödat djur förr på olika Minecraft-sparfiler. Och jag har ju liksom aldrig... Jag har ju liksom aldrig tagit slut på ett samma ställe. Nu är den här höjden rätt så bra already, men vi kan kanske lägga lite till så att vi kommer upp rejält. Sen måste vi komma ner på något sätt här också, det är förstås. Vi kan ju inte hoppa till pölen för det når vi inte. Men ja. Yeah. Det är ett högt och fint torn det här. Frågan är hur högt det ska vara. Det kommer ju se lägre ut det här för att det är på liksom nedanför backen. Det är det ju. Men... jag tror att det här faktiskt är högre än det andra tornet vi har nu. Pretty much. Ska kunna bygga lite till på det senare. Yes, jag har dirt så vi kommer ner på något sätt i alla fall. Jag tycker en dirtbricka där. Och en dirt
klump här. Dörtbricka, vet du. Så. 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 Och nu kan vi lägga ut stege här. Når jag heller. Kom igen. Så ja. Nu går solen snart ner här, by the way. Det ser ut dört som går fram till stegen. Här råkar vi sätta ut en stegbit på det här blocket. Och där också, hur fan har det gått till? Har vi någon spade på oss? Vi har faktiskt ingen spade på oss, men dirt går ju fort ändå att röja upp. Det är ju som att röja trä, men iron fixar i princip. Iron som jag inte ska klanta med så mycket med i framtiden, hade jag tänkt mig. Oj, det gick sakta när man stod på den här kanten. Det gick fortare när jag rörde mig upp på stegen utan någon anledning. Så ja. Då ska det vara en dörr här förstås. Och jag tror det där kommer börja se rätt schysst ut. Nu är det en sak jag undrar innan vi fortsätter på just det här bygget. Och det är stationen där borta. Vi skulle förstås behöva ha lite mer trä. Jag vet inte vad som är bäst att göra klart först. Om själva anledningen till att vi börjar bygga på det tornet var att vi väntar på att glaset skulle bli klart. Det är ju inte riktigt färdigt där borta, tror jag inte i alla fall. Plus att jag behöver sätta ett stödpelare till tåglinjen och så. Det behövs ju. Men vi minar lite av det här trät. Och det känns inte som att tornet är så där jättesvårt projekt att få klart eller talat. Utan det, vi behöver det som glas i det också, så why not, vi kan göra det. Eller först kanske vi ska dumpa det, allt det glas som behövs till stationen i alla fall. Nej, nu bestämmer jag så här. Vi lägger stödpelarna eftersom att vi påbörjat tåglinjeprojektet och så. Och jag får lägga ett dörrtorn bredvid stolparna så att det är lättare att komma ner och så. Annars är jag ju fast i luften faktiskt. Får jag bara lite till det här till, tror jag. Såna björkar hugger ner. Och länge sedan jag hade slut på björk. Det är ganska bra på att plantera nytt. Inte röja bort alls en skog. Det är ganska tätbevuxet här med träd just nu. Så jag tror att jag låter några träd försvinna. För att det är lite för tjockt med skogar. Eller bara att. Däremot kan jag ju samla upp några eventuella plantor om det finns, och det gör det. Oj, jävlar mycket vi fick. Oh, vi hade massa sådana där stammar i annan inventory, tror jag. Jo, det tror det fanns, jag tror jag kommer ihåg det. Boing, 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 boing. Då ska vi se här. Här har vi alltså tåglinjen och stödpelare är någonting som går åt. Men vi har vagnen på oss. Vi drar och åker en runda. Vi drar och åker en runda tåg. Det blir fint, så är det. Då traskar vi upp här för stegen. Klättra, klättra, klättra. Jag kommer sätta 60 fps just nu. Hur går det så snabbt för? Det brukar jag aldrig göra när jag spelar in med fraps på Minecraft. Det brukar gå i typ 20 eller 30 någonting sånt, men nu går det 60. Nu är förstås inte den här videon inspelad i 60 fps, utan det är 30 fps för att hålla ner lagg och för att jävla lagga har på tåglinjen då. Jag gillar inte det där, det är för att jag kör på en server, men det är lite dumt att jag laggar på min egen server. Nu släppte du som helst, men det kan komma tillbaka. Ja, det går ju fint, men det är kul. Där har vi världens spånar. Här är stoppbocken. Inte en helt kort linje då, den är ganska bra faktiskt. Så vi boxar bort den där. Så. Det ska vara glas kring det här. Så är det. Plus att jag glömde att hämta fucking glaset. Nu blir timeless, jag springer tillbaka om jag kommer ihåg att sätta ut timeless. Jag hoppas som fan att jag gör. Jävla skit. Är inte I clever? Glömma bort sånt där. Here we go. Då ska vi se här. Glas. Tjonk.
Chonk. Chonk. Nu har vi lite glas hur som helst. Ta så här också. Och så blir det tågresa tillbaka här. Nu går det lagfritt igen, i övrigt. Så där, vi är framme. Vi försöker stoppa vagnen och försöker rulla iväg. Så där, jag är... Smart om att glömma bort glaset alltså. Man blir ju imponerad över sig själv. Nu ska vi se, nu ska vi lägga glas här och glasa in den här stationen. Eller i alla fall trappuppgången ska glasas in. Och där uppe kan det kanske gå lite staket kan man tänka. Pretty much. Men det här ser ju lite trevligare ut när det faktiskt är glas kring det här. Ser det betydligt bättre ut faktiskt. Sådär. Sådär. Och sådär. Ja, det. Vi är nästan uppe nu, därför tar jag emot här. Ska inte trilla ut, hålla en crouch. Fupp, fupp, fupp. Fupp. En annan grej som är kul nu, det är att det går att få Minecraft Freda som förslag när man söker på Minecraft Fr eller Fre. Då kommer fredag upp. Det är för att det är jättekul, för att det innebär att det är många som har sökt på det. För att om ett visst antal personer söker på Minecraft Freda, då kommer det komma upp som förslag. Det gör inte det om det är så här lite visningar, eller jag menar lite visningar men få sökningar. Minecraft Freda har ganska mycket visningar i talat. Jag har ju inte miljoner precis, men det får duga. Det känns som en stark serie. Serien var totalt när jag spelade in det, dragit in ungefär 60 000 visningar, så det är inte helt dumt. Det är ganska så många personer som har kollat, med andra ord. Så då ska vi se här. Jag ser ut den här. Det gör inte alls det, för jag ska vara kvar här. Vi har en kraft och mat här i övrigt. Vi har kraft och ett staket, hade jag tänkt. Funkar inte det eller? Nej, funkar inte att hålla in. Vad gör du så? Lite buggigt att hålla in mot metoden tycker jag. Så, kör bara så här. Så, och så. Nu vet jag inte hur mycket staket som går åt här, men alltså staket är så jädra dyrt på trä, alltså kolla på allt trä som går åt. Hoppas det där duger. Kasta ut det där, plocka upp det igen. Det kan ju vara rimligt att vi har lite staket i stationen. Det kan också vara rimligt att vi fyller upp med glas hela vägen upp, tycker jag. Slut. Nej, vi har mer. Bra. Så gör vi. Och då var det glasat och klart här, basically. Då ser vi ut de här. Till trappan här borta. Den står lite i luften, så det ser lite halv ut. Plus att man måste gå där för att komma upp, så det går ju inte. Fixar vi bort den. Och nu kommer man upp där hur som helst. Vi kan placera ut ett staket block här istället. Och gör så här runt. Så. Boing. Så. Sitter det fast i crafting tablet. Och så gör vi. Nu känns det ju genast lite säkrare att stå här uppe. Hur som helst. Så. Ja, vi ska väl gå ner och kolla hur det här ser ut från utsidan. För att det ser rätt coolt att gå igenom. Det ser rätt coolt ut att gå igenom tunneln här. Det måste man säga. Här längst ner så tycker jag att vi ska lägga ett trägolv. Eller ett stengolv. Eller ett glasgolv. Någonting. Så vi gräver bara ut här lite snabbt. Vi kan lägga sten tycker jag. Det vore schysst. Det blir kul med sten, för jag har inte patience nog att smälta och sånt där. Man måste typ hoppa upp för trapporna i hörnen. Ja, nu gick det.
Och jag har gjort annorlunda här. Nej, jag gick bara inte kanten, vet du, därför. Så. En dörr på vi crafta också. Så vi tjonkar dit lite såna här. Tre stycken dörrar. Fick jäkla overkill. Jag antar att det ska vara mer realistiskt, men eftersom att man har tjocka träbitar, men det här spelet är inte särskilt realistiskt att börja med. Hugger ut den rutan också. Och lite stenblock. Det här kanske ser lite halvbugget ut i och med att det är gräsblock runt om här i gräset. Men det får vara så. Vi nöjer oss så, tycker jag. Vi ska ta bort stenen igen, men det tycker jag den kan vara kvar. Så sätter vi in dörren. Nu är det. Och nu går det förstås inte att gå in längre. Skit. Det blir en jävla lucka där. Jag tar bort dörren igen. Nu måste jag tänka efter här. Vad kan vi göra annorlunda för att det här ska funka? Basically ingenting. Det är som det är, tror jag. Om man inte gör lite högre i tak. Alltså. Jo, man får göra en utbyggnad. Så och så. Och så. Och så. Och så och så. Nu så borde det funka. Ja, totally. Det där funkar bra. Funkar fint, fint. Då måste jag också ta bort den där. Lägga en stenplatta här. Så. Så dörren. Nu kan man kolla på det här från utsidan. Det ser faktiskt ganska så schysst ut där. Jag ser att vi har missat ett glasblock där uppe. Så vi kan gå och fixa det på en gång. Så sjunker igen den där. Boing. Boing. Jag kommer över vissa sådana här trappsteg. Men andra gör jag inte. De här kommer jag över. Har gjort något fel med de här trappstegen? Det måste jag ha gjort. Testa ryxa bort och göra det här annorlunda. Så. Och så ställer vi den på en annan led, tror jag. Så ställer på den här leden först. Det kanske var så vi gjorde. Nej, nu funkar det. Bra. Då var trappen fixad om det inte var något mer block som kunde fixas. Jag ska se vart luckan var. Det är en ganska stor lucka här. Det är så många block som jag har missat. Kan hoppa upp på. Nej, inte. Så. Det är svårt att komma åt kanske. Nej, det gick bra. Så. Tror det där var allt. Så. Då kan vi faktiskt be oss tillbaka med tåget igen. Ta fram tågvagnen. Sätter ut den och så åker vi. Fantastiskt fin stad där tycker jag. Riktigt fin. Får vi fart här. Wee! Där är villagerna som bor i Hampusad. Jag vet inte hur många villagers man behöver för att det ska kännas riktigt bra med befolkningen, men det är säkert en del. Jag ser en som står ute på gården, jag ser två som är ute på gården. En som dampar runt, buggar runt menar jag. Ska vi se här. By the way, ADHD är en fin diagnos. Jag är inte så att jag är diagnosrasist precis, nej. Det är jag inte. Det var ett skämt. Då ska vi se här. Jag tänkte på stödpelare tänkte jag på. Det kan du gå åt. Några riktigt stora, rejäla stödpelare. Hej du! Kom en kille ut på gården. Kan de här para sig, villagers? Gör de det av sig själva i sådana fall? Jag vet inte. De förökar sig själva. Det är osäkert. Här, de första stödpelarna når vi mig bara med att hoppa. Och den kan väl vara, den kan stå här tycker jag. Så, det gör vi så att vi hoppar dit. Dit. Den här ska vara lite tjock, den här stödpelaren. Så, det är bra. Sen kan vi gå lite längre hitåt också. Den kommer precis över taket här. Precis vid kanten. Och sen så ska den ner en bit. Det är en ganska rejäl stödpelare det här, kan man säga. Det går åt ganska mycket trä att göra en sån här stödpelare, men det får gå. Ser nog när jag är kanten. Det är ganska nära ett liv att hända. Jag ser några som går runt. Men jag kanske spånar ännu fler nästa avsnitt för att det är helt enkelt plats för dem.
För det gör det. De flesta hänger i mitt hus av någon anledning, men man får dra runt lite, i stan. Du kan prova också att spana lite villages i din stad om du känner för det, för att det är rätt coolt att ha lite befolkat, särskilt om man kör single player och så. Ha lite folk som går runt. Den där kan jag rekommendera att du sätter staket runt din wheat-odling, för att de kommer hoppa runt i den annars och förstöra wheatet. Går solen ner? Yes. Jag gör ju det ibland. Och så, har vi byggt en stödpelare nästan i alla fall. Det får sitta med trä här. Så. Jävla coolt. Heh. Har vi några steg kvar på så kan vi placera ut här istället för att ha en jäkla träbitar. Vi yxar bort den här. Han springer runt i cirklar. Jag undrar vad han sysslar med. Han det är någon bugg som de har lyckats få in och fixa där någon gång. Alltså, jag vet inte vart, han vet inte själv var han är på väg. Han försöker komma någonstans men det går inte tror jag. Han springer bara runt i massa cirklar. Kan man träna dem här? Jag tradar 39 rotten flesh för en sån 10 guld. Jag tänker förstås inte trada. Det vore fusk eftersom att det är obegränsad supply. Vi på en till stödpelare här. Jävla sikten här ser ut alltså. Häftigt. Nästa stödpelare ska vara över taket på museet. Det här ska se grymt coolt ut. Utan steg här också. Jag klättrar upp här. Jag hänger på taket om jag känner för det. Här. Har några facklor på oss. Sätter en fackla på taket. Eller fyra stycken kanske. Sätter den här. Och den här. Och den här. Och du, nu gick timern bara då. Jag tänkte vad fan var det för någonting. Så, lyser lite på taket där vi ser här också. Kolla på det här. Vi har gjort lite saker idag. Vi har först haft en krånglig start. Det är fint vet du. Sen har vi byggt på det nya tornet som ska dyka upp där. Och det kommer förstås växa sig större snart. Vi har glasat in stationen och snyggat upp stationen. Vi har lagt staket runt stationen. Och vi har gjort en stor jäkla stödpelare här. Så vi har hunnit med en hel del grejer. Och staden blir snyggare och snyggare för varje inspelning som går. Så jag vill önska dig en jättebra dag. Och prenumerera gärna för framtida avsnitt av Minecraft Fredag. Och lämna gärna en tummen upp också för att boosta serien. Ha det asbra. Hej då kompis.